Ansvar. Alla bränt upp skålarna. Skåla, skåla. Skåla. Skåne. Skål och skete, vad fan är det nog för det här? Caleb raped and killed Skåne in 1990. Shit, så länge sedan, han var inte ens född. Jo, Karl är äldre än du tror. Han är som Gandalf. Eller Bilbo, nej, Karl har ringen, det är det. Han har ring. Karl bekymmer honom. Jag känner att han har ring. Ja, men då. Ja, det är ja. Ja, Skala har en Prince Albert, eller? Maybe. Jag vet inte vad det är. Har du det eller jag har det inte? Nej. Ja, lov, noob. Jag hade lätt hört det. Oh my god, I'm dying guys, I'm dying! Var det han? Är det någon som har information? Quad, side, två! Det är alla i side, alla i side. En quad, en side. Oh shit, alla tryggar honom! Han lagt på! Alltså hur dog jag inte snabbare där? Jag fattar inte, jag tar två stycken och jag missade två mics. I don't pick in this. Jag känner att jag var rätt galen med granater. Ja, jag såg det bara rusade in där granater. Vad lagt på? Fucking cray as fuck. She called you crayfuck. You fuck crayfish. Crayfish. Harudi. Crayfishes. Eller gigglefish. Vad betyder det? Harudi? Harudi? I don't know, Kev, you tell me. Ingen av mig. Deploying flashbang. One more, one more. Come back here. There. Får jag flera kicken nu? Harudi! Harudi! Oh yeah! They might die. Challenge. Yeah, but I got a scout, so fuck you. I got... Jag har ett lån. Ett lån till dig. Ett lån. Puss. I will shoot them in the fucking face. Throwing smoke. Oh, fuck. Throwing flashbang. Harut. Smoke. Grenade out. Vad är det? Flashbang. Vart heter du, Arvin? Fire in the hole. Jag kommer aldrig få möta Forresten, han torskar ju bara, vad fan. Jag hör more steps in my way. Jag mötte Forresten en gång förut, så jag åkte på röv, då stod han nog. Ja, nedanför där är det HS. Ser du mig? Hej hej. Varför heter det HS? För att enda sättet man kan döda folk där från... Man ser bara skallar. Hearthstone. De ser bara min skallar, då. Ja, de ser bara din skallar. Oh my god, oh my god. Alltså, vi stoppar på den skallar. Stop shooting! Deploying flashbang! Fucking one shot on me. That's the... Two guys towards me. Throwing flashbang. Thunder! Throw it to mid. Yep. Holy fuck. They can go vents. They might go vents. Grenade out! Low HP vents one. Yep. It's like the highway. Oh my god. Is there? Oh, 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 oh. Laying down smoke. Va? Det är tre gånger två, va? Va? Okej, jag såg en liten. Nice. En är site, en gick in on me. Amen eller tryck, eller tryck. Ja, det är Amen. Han död Amen. Den sista var quad eller någonting. Sight eller quad. Sight, sight eller quad. Närmare mig. Good job, guys. Vänta, man har ändrat utseendet på bomben. Ja, det är två grejer som kommer ut. Om du kollar på andra som diffuser kan så är det två sladdar som sticker ut. Två
Två fucking kepsar så sticker det ut, man. Ja, fucking swag week. Ses. Det så maskar igen på Halloween. Det var fett ballt, tycker bra. PJ. Man såhär, masks. Ja. Det är det! Fortsätt, säg det jag tänkte säga. De hade maskar på Halloween, det var det enda jag skulle säga. Men vi borde fixa kepsar med giggle face på. Det är en toxic waste eller? No, no, I mean. Fire in the hole. Grenade out. That's a fucking throwing smoke. Pushar de upp eller? Kanske. Han är vänta, han väntar, han väntar. Fan! Shit. Ja, men jag fattar inte. Nej, nej, för det var inte väntad rage tycker jag. Det var därför det var lite. För det var så här, det var helt normalt i början tills jag bara la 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 så. Nej, va. Jag kommer inte säga det. Jag kommer shotta ut det där som fan. Varför bara? Varför? Kom ni med caps? Fucking kill. Giggle face. Ja, Dolph. Let's get this done. Hena. Tjena. So clap along if you feel like your butt cheeks is close to your mouth. Because I'm happy. Whoa. Flashbang. Flashbang. Är det mitt trusch eller? Jag går till mitten helt enkelt. Too short, too short, too short. More. Nu tycker jag att... one car, help. Deploying flashbang. Oh, där ligger bomben. One yellow truck. Är den plantad? Han är plantad ju. Nej, jag hörde inte det. Tills det är ett truck. Yellow truck. Smoke. Fan vad jag missar! Give it to me, baby. Fan! Yes! Hey. Kolla lasset, kolla lasset! Oh, jävla... Wow! Det var en jävla grej du håller, alltså. Jag tror det är så sent. Som sjuk är det. Force fick Nostorm från... vad heter det? Vad heter det? Nostorm från Unstable Portal. Jag fattar ingenting. Den gör så att man måste göra klart sin turn på... 15 sekunder. Nice. Det är med portal så får du bara en random minion. Den kostar 3. Ja. Oh, fuck you. Fuck you. Flashbang. Nice drickslag. Laying down smoke. Kan ni hålla dem? Jag flashar dem. Jag flashar dem. Flashbang. Flasha. Nu. Flasha. Throwing flashbang. Vem var det? Throwing fire. Well, good luck getting through my fire! Hey, vänta där. Vänta, vänta. En knar. Throwing a grenade. Han är close, han måste. Ja, nej nu. Vänta, vänta. Vi tar någon svart på mig. Vänta, vi jag vänt. Okej, okej. Okej, vill du lyssna på Petra sen? Counter terrorist win. He found an AVP. Vad sa du det? Sorry, jag vet inte. Du lyssnar på Petra låt sen. Thanks. Okej, är det Bullman Bill? Person 2? Nej. Kan han droppa till ryssen eller? Du nämner i chess men inga radio kappa. Vi kan droppa med han. Han är independent. Fuck you, AVP. You saw fuck you, AVP? Why you say fuck you, AVP? What about a good two? Flashbang. Throwing flashbang. Incendiary. Incendiary out. Help me, orange. Ah, come on.
Det är en decoy, eller? Hitta. Oh my god! Det är en dina polare. Ah, T-spawn. Jag började kolla på A, så jag trodde du menade där. Sikta bort den, skit. I got one, though. Okay. Don't drop me. Okay. I can drop my friend. Jag ser som en valsbrorsa, en kille som jobbar där och får sen spelar. Fick my friend. Thanks. Vad gör Valve för något? Let's move out. Vad ska man? You guys are... what? Incendiary. Deploying flashbang. Oh my god! It's like... Yeah, it's like... Throwing a grenade. Jakob. Eller jag menar, jag såg bara fyra sökter under grepsäck. Jag kan inte spraya med M4, vet du. Jag sprayar helt fett. Incendiary out. Vänster sida. Du kan inte flanka så fan nu. Där då. Du är med Amin. En kvar. Han är utanför. Inanför. Yay! Yay! Jag springer med snägga ute hela tiden från B. Jag var med på hans äventyr. Det var amazing. Amazing adventure. Amazing as fuck. Adventure time! Call me single on the grab your gear and let's go. We will suck a distant fuck. Interaction as fuck. Throwing smoke. Okej, nu är en fyra. Flashbang. All mid. Short. 3, 4. More short, oh my god. Deploying flashbang. Throwing fire. Flashbang. Nice guys. Nej. Grenade out. Oh shit, fan lägg det, jag vill ha den då. No, Ey, vad någon av er menar vi körde Battlefield Heroes? Ja. Adolf 52 eller streck Sneaky. Vi spelade fan skitkul ju. Ja, det var fett skoj. För fett och seriöst. Ska vi stoppa vingarna från flygplanen? Oj, jävlar! Oh shit! Jag tror att, hur fan kom han förbi dig? Nick Vents, gick han så. Nej, alltså jag kollade Vents. Men han... Men okej... Vem var Spine? Throw in flashbang! Min tog direkt. Pushat Z. Det var att han kom ifrån T. Ja, han kanske kom bakom... Vilken väg tog du? Okej, så nu där eller? Jag sprang åt vänster, vart sköt ens fan. Vilket tönt. Fan. Alltså vi behöver inte pusha, det är där vi förlorar. Vi ska bara chilla. Jag pushar varje runda. Ja, okej. Okay. Nej, jag pushar från första gången. Let's go. Because you know. Because I'm happy and I don't go. Nice. Oh, fuck, I'm sorry. Fuck you. Oh, shit. Det är två väggar. Det är skalle. In i fucking caps.
Inte genom mitt fel. Han syns stort, va? Ja, då. Deploying flashbang. Här är med. Bodde på land och drog rätta flashbang. Han vill gärna bygga med sina vänner. Grenade out! Men det fick inte han. Flashbang. På sina händer. Throwing smoke. Oh jävlar, det var en snubbe. Han var mitt, men han sprang mot mitten. Garaget eller vad han heter. Precis där, Patrik. Ja, jag tror jag fick en. Vad sa du? Jag sa precis där, Patrik. Fy. Ja. Det är så jävla bra, du vet, när fågeln Roger spammar bara rör parrot, Roger, rör parrot. Är det den brutala versionen, typ såhär? När Roger dör? Ja. Nej, säg bara Roger är sant. No. Eller jag vet inte, kanske är den. Det säger, då säger vi bara, det är slutet. Okej. Okay. Att Roger bara... dör. Ja, men en version som man inte ser. Sikobliet! Throwing flashbang. Ah, jag gått igenom smoken! What the fuck? Du kan bli en fucking keps. Det är jag som fan. Eller vad är det som fan faktiskt? Ja, det är bra, Dolph. Oh shit. Han bara sköt. Jag bara sköt igenom smoken, så var det min kompis i sköt. Kalla mig Adde! Nej! Fan, jag är duktig på det. Den här ryssen är så jävla... weird. Jag bara sköt mig genom smörken, så den kom och sköt igen mig genom smörken. Han bara, sorry. Han var awesome. Guys, you are so crazy. Vänta, buy kits, guys. Nope, I don't go for it. And let's go. You have exactly 400 I don't care. I need ammo for my Negev. Oh, yes, that's flashbang. It costs very much. Throwing flashbangs. Throwing grenade. Oh, han kämpade. Vilken tant. Vart då? Han är till vänster där, duggslag. Han var där. Nej, jag var där. Jag ser det. Ja. Jag såg inte honom, eller? Han hoppade förbi, jo. Nej. Fire in the hole! Jag såg ju det. Åh! Alltså, blockade mig. Ja, men jag visste inte om han var där. Jag såg att han var där. Du sa att han var där, men jag vet inte vad där var. Jag hoppade förbi dörren, liksom. Hoppa jag har inte sett ett fikt håll, eller... close, eller vad som helst. Ja, men vad fan, är mycket information du ska langa eller tror du att det är gratisvärd här? Fan, här får man betala för informationen. Ja, men nej, det kan inte göra, du får betala. Nej, betala, betala, betala. Nej. Betala eller försvinn. Jag har fortfarande inte fått ursäkt på det här, ni är skyldig med mig, var. Nej, jag sa förlåt, sa förlåt. Jag vet inte, det var det första jag gjorde. Faxiga. Faxiga. Ja, det ska vi komma på fax? Sack, skriftlig ursäkt. Nej, fax, sa jag. Nej, sorry Toss. A-side, A-side, A-side. B-side! Nej. Vad gör han? Åh nej, han har min fe. Den är god. Jag hade ingen armor där. Sjuk jävel. Jag blev fett. Can I drop my friend? Please, drop me a gun. Please don't smoke me in, fuck, okay? Yes, okay, I'm sorry! Fuck. I'm sorry! Let's go! Oh, jag trodde ni var på det! Let's go! Jag ska smoka henne! Let's go! I'm not smoke my friend! Nice! I'm not smoke my friend! Hey! People towards B, I was flashbanged! Oh, det blev, det blev! Grenade out! I'm dead, my friend. Han har tätt ihop ett, tätt ihop ett vänster. Tätt ihop, ja! De är på B, så. Vi har on B-site. Flashbang! Ah, vad händer? Flashbang B, orvor. It's not problem. Ow. Va? Ah, shit.
Där. Den kommer vara galet, kille. Flashbang. Flashbang. Oh god. Var är jag? Jag ser att flashan också. That was crazy, bro. Don Pablo, can you drop me a DGL, please? Don Pablo, please. I am a 4. Can you drop DGL for me too, my friend? Drop me, please. DGL. Deploying the decoy. Jag har en digel, och digel hette jag, och jag hade en fucking digel hela mitt liv. Jag är död, killar, jag är död! Om vi inte gör det här då? Thanks for info. No problems. Fucking autosniper. En mid boost. Du kommer alltid springa så här, Arvid. Jag försökte vara hemlig. Autosniper. Det är boost P. Om du kollar. Nej, det är ett garage. Man går ut med. Jag kan inte se som T-koll. Så men vi spelar till. Nej, sista runda va. En sight, YOLO. Hoppsan så. Jag tror båda är sight. Ja, ni är skadad som fan. One. Den är på topp. Han är wounded. Han är wounded animal. Oh, nice. Easy. Blå smoken! Oh! Yes! You're so lucky as well, so though. So fucking lucky-ish. Fuckers. Lol, K. Rolling and bowling. K. Balls are soft. Jag ska visa dig kallt. I'm gonna show you. Yes, that's the truth. Show me. Show me, Patrick. Nej, kallt, kallt. Where are you? There you are, Adolf. Här, bakom dig. Jag är bakom dig. Eller? Här är boost, kallt. Här är boost. Do you want to do it? Do it, Tumme. Yeah. Give it to me. Do it, Tumme. Thank you. I'm back here. One little port, guy. Alltså han gör sådär varje gång och han kallar mig Lucker, asså. Nej! Så sitter han där, jag visste det. En mot två. Hej då! Hallå, en giggleface! I don't need the bomb. Jag kommer fatta hur mycket poäng jag kommer få, Pi. Jag tror han såg det. Pina kom. Han kan hoppa upp på den där grejen du står vid. Han kan vara över dig, kan. He might know. Pi-fire, nästa. Fan vad han visste. Ja, han såg. Eller hörde snarare. Eller, jag vet inte. Eller han hörde att jag sköt han i foten där. Men alltså. Hörde att du sköt. We're forcing. We are forcing my friend. Yes. Bra att mid. Vänta bara. Carl, du kan köpa lite flash. Ska ni flash ut mid? Okej. Vi brukar utfall. No. Vad var flasha be? Vad flasha? Okej. Flasha uppe. Åh shit, flasha på något. Åh. Mitt. Vad fuck är fasta? Flashing, let's go. Go bro. Oh ja. Okej. Oh, thanks for the info. Fuck you. Har du vilka B? You fake A, I plan B. Yeah, but you die. Activating the bomb. And hi. Activate. Come on. Så hinner jag inte planta ens. Jävla fjant. Because you're fjanty.
Fjante som middle name. Fjante! Jävla fjant! Fjant! Let's go, A! Doing it. Okay, I got A. Doing it. I'm going to red! I don't know! One coming lower as well. A is dead. Ah, det var lite. Det är två mot B i alla fall. Så det är max M. Då ser det till att jag kan. Throw it back! Bomb has been planted. Throw in the flashbang! I'm throwing a flashbang! I'm throwing a grenade! Aj! Jag gott med Patrick, I'm sorry. Hela tiden. Båda springer framåt. Nej! Alltså! Han får mig släppa det igång! Okej, okay, jag ska ha 71 i 50. Nej! I 5! Fucking Terminator! Nå, 71 är 5, what the fuck? Fan, man nästan med juka mig, alltså. Ja. Jo, digen. Alltså det är ställt så jävla dåligt med alltså, shotgunen. Men är det bara jag som har... Att du, varje gång jag straffar tillbaks och ska skydda mig, då dör jag när jag är bakom. Ja, move it, move it! Då fucking vet. Ut mid igen. Man kan slasha såhär, kolla också. Kolla, man slasha såhär, kolla. Va? Kolla här. Här, bakom dig. Ja, han vill ska boosta. Oh my god. What are you? In a hurry? Low, help me main, low HP to main. More main. Wow. One in C connector. Let's go, just kill him. Let's go, dude. Live fast. Die young. Jag flashar in här. Flash ring. Nej, men då flashar jag också. Down and kill. Planting. One eye over. Han är skadad, han är skadad. Wounded, 20 HP. Planted. Bomb has been planted. Sätt dig i en handsmoke. Sätt dig i handsmock. Och ha din cursor på bomben. Sista stämmen är fortfarande 20 HP. Fan vad hemlig det var i. Din idé kan fucking get right. Ja, man måste ju ha lite game sense. Så att säga. Don Pablo, you got it up. Left side. Right say side. Say thank you. Let's go. Thank you, my friend. Alltså, mina flashes funkar inte då. De måste bara stå helt rakt. Fast de säger. Hey, boosta mig. Eller du slår mig. Okej, jag kommer från BK. Wow. Okej, BK. Jag kommer fucking på mission. Savior of a lifetime. Jag har min flash stilla. Here we go. Oh, thanks you. Thanks you. Thanks. Nej, han tog han på mig. Jag tycker inte om mig. I'll never see you again. Smoke! Han blev fucked. Shit. Terrorists win! Thank you. We have got it! Åh, det är så dinga! Oh my god. Yes. Jag tror skulle det vara du. Nej, jag kommer inte ihåg hur den gick nu. Global? What the fuck?